Detta är podden om Joanna Barraza, den kvinnliga seriemördaren av Isaac och Lucas. Hon föddes den 27 december 1957 i Mexiko. Hon var en massmördare i Mexiko som på dagen var kvinnlig brottare och på natten seriemördare. Joanna Barrazas moder var redan som ung alkoholist. Hon var även väldigt fattig, så att för att få tag på den alkohol hon fick så bytte hon ut sig själv mot 3 stycken ölar till en man som upprepade gånger våldtog henne. Joannas karriär som brottare så var hon känd som The Lady of Silence, eller på spanska La Dama de Silencio. Men hennes brottarkarriär var inte den enda karriären hon hade. Hon hade även en seriemördarkarriär under natten som inte många visste om. Hon dödade över 60 personer, varav 4 var barn. Ett av barnen blev till och med dissekerade. Anledningen till att hon gjorde de här morden sa hon ofta att var hur hon blev uppfostrad av sin mor och hur hon blev behandlad, även hur hennes mor blev behandlad av andra. Hon började sina mord 1998 och höll på ända in i 2006. Polisen började investigera morden inte förrän 2005 i november. Då folk började misstänka hon. Men man blev inte riktigt säker förrän 25 januari 2006. När det var någon som lyckades rymma från henne. Från hennes hus då, under tiden som hon tänkte mörda honom. Han berättade det såklart för polisen. Och det var då folk började misstänka hon ännu mer. Hon har ju som sagt mördat över 60 personer. Men hon erkänner bara 4 av sina mord. Varav ett var på någon som hette Alfaro eller något sånt där, och 3 andra kvinnor. Hon har även berättat för många journalister att hon hälsat på Alfredo några dagar innan mordet. Dessa mord resulterade till livstidsfängelse som gäller i 759 år. Detta var slutet av podden om Joanna Barraza av Lucas och Isaac.